Nu. Nej! Det är helt sjukt, men spelarna kan ju inte avsluta. Jag mår på den här storkottan. Aja! Var det mål? Ja, fy fan. Mål. I riktigt, lite bra knocka här. Ja, snyggt. Så, så. Så, så. Rätt svar. Får tillbaka den varje gång. Oh! Ah. Du bjöd in ditt hund när du fick den. Vänta, rött kort här, vad händer? Skräp med livet nu. Ja, kör! Alltså, utnyttja sekunderna, man. Ja, det var en tuff match. Jag tror jag tog ledningen med 2-0, men sen... Jalle kom tillbaka från ingenstans, så att, det blev lite hetsigt på slutet. Kanske slösade lite för mycket tid, men... Vad gör man inte för att spela lika eller vinna? Ja, men det kändes som att vi var en back mot en anfallare. Var inte den inne? Nej. Ja, ja, ja. In då, yes. Men va? Sista kort. Tack, jag är vinnare. Sorry. Det är helt okej. Bra kämpat. Vi tar dem nästa gång. Hjalmar började göra ett kanonjobb och sen var det min tur och jag hade inte spelet på min sida idag tyvärr. Nej, jag känner ändå att jag håller siffrorna uppe rätt bra här, så vi får ta och snacka med Nelly och se till att hon nöjer sig lite. Ja, precis. Kom igen, Nelly! Akta rygg! Bra! Bra touchdown! Jag trodde du var snabb. Det är riggat. Jag sa det, det är snabbt och bra på det här, eller? Nej, men skon kändes bra. Så det är egentligen ingen ursäkt till att man inte var snabb idag. Eller ja, det är väl en själv då man får skylla på. Så inga konstigheter med skon. Nej, jag håller med. Jag har nog aldrig känt mig så här snabb med en skon någonsin. Så den gjorde sitt jobb. Nej, men det kändes bra. Jag känner mig livsfarlig vid vändningarna. Så att, jag diggar de här skorna väldigt mycket. Nej, men nu har vi gett dem lite fördelar, men jag ser inte det som en omöjlighet. Jag har sett att Joel ser lite skakig ut på handen, så jag tror han är rätt så nervös. Så där kommer vi greja. 2-0 underläge, det är inte lätt. Och det blir inte enklare när vi ska möta Joel FIFA. Jag spelar FIFA 7 timmar om dagen och har gjort det i snart 15 år. Så det är rejäl motvind nu. Jag tror att hon är grym på FIFA, fast hon inte säger det, men jag tror vi vinner. Vad ska ni för byten då? Men det är redan fixat. Melker ska vara målvakt där sen. Melker som keeper, det är inte schysst alltså. Det,
Tagesson istället för Hjalmar. Istället för? Hjalmar. Du tar upp mig alltså. Det ska bli roligt. Ja. Tagesson och Ekdal på mittbacken, men det är stabilt ändå. Mm. Ska vi ha Joel eller? Så här, Joel är ju snabb, jag kan faktiskt inte, jag måste erkänna det. Mm. Och okay, han behöver lite snabba spelare. Hur mycket han vill ha ut Joel, det måste jag göra. Jag tror på Melker i mål, han kan göra riktigt bra. Okej, nu kör vi. Vi känns som ett lag. Okej, jag är lila, du är blå. Mm. Helt nöjd. Helt nöjd. Ja, det är bra. Matilda har bollen, så pushar vi hårt fram. Vad kommer jag då? Varför? Joel ska börja dribbla direkt. Ska Leo dribbla hela laget eller? Aldrig. Nej, jag menar han. Ja, nu kör vi. Ja, vad ska du ha den då? Kommunikationen måste gå snabba. Absolut. Du får fatta beslut på egen hand också. Ja, men det är det. Det var ni som pausat den. Nej. Ja, den går utanför. Nej. Det är lugnt. Melker har koll på den där i mål. Ta ner den fint. Ja. Åh, frilägga. Ja, nu måste vi sätta den. Yes! Chilufia, vad gör du? Vi har inte råd att missa sådana lägen. Nej, jag vet. Jag ligger bakom, täcker. Nej. Nu är det någon som pausar här i hela tiden. Såja! Bra! Pausar spelet, sätter igång när vi inte är redo så kommer de fri och gör mål. Vilken jävla stil, känner du? Ut med keeper, Melker! Melker Jonsson med en fantastisk prestation. Nu är det någon köp. Sådär, nu sköter du resten. Sådär, nu, kom igen. Alltså, Joel Azor, kan du avsluta bra spelet eller? Herregud. Vinden, kom igen. Ja, det här. Okay. Mm. Jag tycker det känns bra. Vi förtjänar ju minst en kassa. Absolut. Sen gör de mål efter en ful manöver där när de pausar spelet och startar när inte vi är redo, så det är surt. Ja, det känns väl bra, vi leder ju matchen, så att hon har gjort några bra passningar framåt, så att det lönade sig i slutändan, så gjorde vi mål. Alltså de snackar om att de har haft otur hit, men alltså de måste steppa upp om de ska vinna det här, de kan inte bara snacka om att de... Exakt. Nej, det är upp till dem, alltså, de får sluta snacka nu. Exakt. Bra, innan det blir något. Passa eller någonting. Bra, jag hör den. Va? Har ni mutat domal också? Vad händer? Sådär, nej! Åh, vad fan! Men ni säger så själv, vi har Melker Jonsson i mål, ni har Vasiokken i mål. Det är inte skitkonstigt att ni håller nollan. Vi tappar den. Bra! Melker, nu måste du rädda det här. Kom igen, vi har en kvart till. Shit, vad likt då. Ja, okej, en till. Nej. Så ja, nu. Men alltså, nej! Det är helt sjukt, men spelarna kan ju inte avsluta. Joel, vad fan? Du igen. Det är fem skott på, som har gått utanför. Det är visst att du kan sikta. Han kommer här nu. Kör. Ja, nu. Nu måste... Skjut! Nu! Det är den sista hela tiden. Jag sticker. Skjut, nu är du... Nej! Yes! Alla... Så är det många av alla som får det här läget. Jag bara klickar på allting. Ja, det är det. Nu, Hjalmar. Nu. Bra blockat. Nej! Nej. Det här är tidernas mest ojämna match. Nej, det är inte en rättvis bild alltså. Så kan vi vinna rättvis ändå. 3,7. Förväntade mål. Alltså, 3,7. 2. Det räcker inte ändå. Så ni måste ju... träffa målet. Allt kan hända en match, även om sämre kan vinna en match, men i längden kommer så vet man att vi kommer att vinna. Ja, vi tar guldet. Men bra spelat. Grattis. Grattis. Vi fick Melker Jonsson i mål, vilket på förhand är rätt hårt, men jag tycker han sköt sig jäkligt bra faktiskt. Han gjorde det bra, han var stabil. Det är inte hans fel att vi släppte in ett mål, utan det var Joel som inte kunde göra mål när vi körde, så ja, så är det. Vi funderade på att sätta Vajo som forward. Exakt. Men vi kände att så långt ska vi inte gå.
trots allt deras snack och allting så är det vi som går ut och vinner. Så att jag sa ju, det är vår vinnarmentalitet som gör så att vi vinner. Så att, vi är inte de som snackar. Vi är bara, det är inte för lite verkstad på vår sida i alla fall.